Välkomna tillbaka till veckans handanalys. Den här gången ska vi snacka lite om pot-odds och en extremt tuff situation som Just Cuts hamnade i minilördagen på Svenska Spel. Vi spelar upp handen fram till situationen här och så tar vi det därifrån. Det börjar med att vi racear upp S-kung preflop, får tre stycken syn, betta på floppen S-kung 10 med två spader, Modoiten och Cosmo följer med och på törn. På turn är det då det börjar bli intressant. Vi smackar ut 4789. Modoiten, bam! All in. Cosmo funderar lite och stoppar även in det han också. Och då är första frågan, vad sätter vi motståndarna på? Starka händer såklart. Någon som bara synar på floppen efter att ha synat i mittposition och sen stoppar in det ganska så fort har ju oftast en bra färdig hand. Hade han haft en hand som kung 10 STR, då hade han nog troligtvis funderat några sekunder vad man ska stoppa in det. Så troligtvis är vi uppe mot S-kung eller bättre. Det kan vara 10, S-kung, damknäckt. Det är en mycket, mycket, mycket möjlig hand där. Cosmo, samma sak. Han väljer att stoppa in det till slut. Och jag tror ju sällan att han kommer stoppa in det med ett sämre tvåpar än vad vi har. Så antingen är han också S-kung eller så har han bättre. Skulle kunna dyka upp med någon form av spadedrag också såklart. Låt oss säga att han har knäckt 10 spader eller dylikt. Vi spelar upp handen här och så kollar vi vad Just Cuts gjorde först och främst, och sen så tar vi och förklarar situationen ur ett pot odds perspektiv. Som ni ser, Just Cuts gör en magisk fool här och Cosmo vänder upp 2-10. Modoiten har damknäckt som vi varnade lite om här, och river en blank här, och Just Cuts sparar 10 000 marker egentligen. Och räknar vi på situationen här som sådan på turn här, så har vi ju 9651 marker att syna, och total kommer potten då så blir 55 000. Alltså så behöver vi vinna den här potten 17,5% av gångerna för att gå plus minus noll. Och i den här situationen så har vi 4 outs. Och jag har svårt att se scenarion när vi har mer än 4 outs i genomsnitt. Så jag slängde bara ihop händerna som de var. Och då visar det sig att vi har 9,5% vinstchans här. Alltså så saknar vi nästan 8% equity för att syna av den här. Så att Bobby har ju en väldigt, väldigt korrekt fool här. Efter den information som han lyckades snappa upp. Och det här är ju en situation när man sitter i den och är vi i het luften så är det lätt att man bara synar av den här och tycker att ja, men S-kung är en stark hand, jag kan inte lägga S-kung, jag är ju topp 2 par, de kan ha färgdrag och bla bla bla, jada. Men han var ganska långt ifrån att hitta en korrekt syn här då, rent oddsmässigt, och gjorde en mycket snygg fold. Tänker vi istället att någon av motståndarna har S-10 och den andra har damknäckt, så har vi ännu sämre equity. Då är vi någonstans runt 7%, så ja. Mycket snyggt spelat i Just Cuts här, och en liten lektion i hur man ska räkna när det kommer till pot odds. Jag tackar för mig, syns vi nästa vecka, ha det gött!